Hej, vi är tillbaka här i Formas studio i Stockholm och idag ska vi ha ett hett ämne, globalt samarbete i en förändrad värld. Som ni ser så står jag och min medmoderator ganska nära varandra, men alla här i studion är coronatestade så att ni vet det, ni behöver inte oroa er för det. Hur fungerar samarbetet idag? Finns det behov av nya former och forum? Vilka roller och vilket ansvar ska aktörerna ta och vad kan Sverige bidra med? Ja, arbetet med hållbarhet pågår ju alltjämt i politik och näringsliv och ofta på lokal nivå. Kommuner, föreningar, lokala företag. Men hur ser vi till att sprida den kunskapen och lösningarna internationellt och till global nivå? Och om vi vänder på det, vad kan vi lära från global nivå och hur påverkas vi från den globala nivån? Igår pratade vi om nuläget och hur de olika aktörerna ser på situationen, inte minst med bärighet på pandemin. Och då tänkte jag, vi kan väl göra en liten recap på det här. Vad tog du med dig för någonting? Hot, löften? Och vad var det för resonemang som flög i luften? Jag tyckte det var ganska tydligt att det främsta hotet kanske handlar om ojämlikhet. Vi ser det både globalt men också i Sverige, hur pandemin har slagit. Det är ojämlikhet i många dimensioner. Det handlar inte bara om inkomst men också olika grupper i samhället, barn och unga och så vidare. Så det är ju ett krypande stort hot. Lösningar. Jag tyckte det var flera saker som kom upp, men digitalisering nämndes ju flera gånger. Och inte bara då det här att vi har en konferens på det här sättet, men faktiskt hur kan man använda digitalisering i utbildning i fattiga länder och i Sverige. Men ett tydligt budskap tyckte jag också var det här att vi behöver våga prioritera bland alla de här målen och våga misslyckas. Det är du som sitter och deltar på distans som är allra viktigast. Det är dina frågor som ska besvaras. Och är det så att du har inspel eller frågor till oss så ställer de via vår redaktion där Sofia och Anna sitter. Så ni kan berätta om hur man når oss. God morgon. Du som är föranmäld har fått en länk till ett verktyg som vi kommer använda idag. Och då går du bara dit, klickar på den här länken och var du med igår så klickar du rakt in. Och har du inte varit med oss tidigare så får du skriva in din e-postadress. Och då får du ett mejl tillbaka. Om det där mejlet inte kommer så kolla i skräpposten. Och sen är du inne i verktyget och då kan du ställa frågor till talarna. Du kan kolla vilka andra som är med på konferensen. Du kan diskutera lite vad du vill. Ordet är fritt på vissa ställen. Du ser programmet, tar del av lite mer fördjupningsmaterial. Och det är också i det här ytan som vi kommer lägga upp länkar till vårt mingel som börjar 10.30. Det var jättekul att träffa några av er där igår. Så missa inte det. Vilka är det som tittar på oss och som har redan registrerat sig? Det är vi nyfikna på. Det vi ser idag är att det är mest forskare och personer från myndigheter som jobbar med de här frågorna som kollar. Men det är även en hel del näringsliv och ideella organisationer och lite av varje. Igår var det faktiskt ungefär samma proportion men ännu lite mer näringsliv. Så det tycker vi är roligt att se om den här proportionen förändras mellan dagarna. Mm. Och sen har vi sociala medier också. Precis. Ni får hemskt gärna följa oss i sociala medier. Om ni vill göra det på Twitter så heter vi Formarsforsk. Och ni får gärna använda hashtaggen Agenda 2030-konferensen. Formas är alltså spindeln i nätet och nu ska vi höra Ingrid Petersson som är generaldirektör för Formas. Hon kommer berätta lite grann om förväntningar på dagen och hur hon ser på frågan om globalt samarbete i en förändrad värld. Välkommen! Tack så mycket. Jag är ett internationellt djur. Så länge jag kan minnas har jag varit intresserad av globala frågor och samarbeten. Som litet barn älskade jag att lyssna till morfar när han berättade hur han som tredjeklassens passagerare åkte till Amerika. Där stannade han i 10-tal år innan han åkte hem till Småland och blev bonde. Tillsammans brukade vi lyssna på kvällsekot. Jag låg i hans säng och vi lyssnade på rävspelet mellan USA och Sovjetunionen. Han tyckte inte om krustjobb. När missionärerna från byn kom hem till tältmötena så lyssnade jag och tyckte det var jättespännande att höra om Rhodesia och Zambesifloden. Jag tyckte det här var mycket mer spännande än de bibliska betraktelserna där under tältduken. Det internationella intresset har följt mig både under min fritid och under mina arbeten.
Mitt internationella engagemang har gett mig mycket glädje och många vänner, men också frustration. Under min tid på SIDA, mina år där, så finansierade vi väldigt många bra projekt. Men det hade också projekt som präglades av förseningar, fusk och korruption. Under de år jag arbetade i regeringskansliet har jag spenderat timmar, dagar och nätter runt förhandlingsborden. Förhandlingsborden i WHO, i FAO, WTO och EU och en del andra organisationer. Inte sällan har makt stått i vägen för verkliga resultat. Inläggen har varit många och långa, liksom de resolutioner som har blivit resultatet och beslutats. Tyvärr har det ofta varit mera ord än handling. Men jag tycker det finns en förtröstan i att många små steg kan innebära en stor förändring. Men under de här mötena så ibland så fick jag en känsla av att jag bara ville ställa mig upp och skrika. Nu måste vi sluta prata, vi måste börja göra. Forskning beskrivs ofta som en sann internationell verksamhet. Och så är det ju. Forskare från olika länder tar och samarbetar. Jag tycker vi har fått många bevis på detta under pandemin. Och också att under pandemin har öppenhet varit ett ledord där man har delat resultat fritt. Men forskning är ju också en högst nationell angelägenhet. Jag tror vi kan läsa i propositioner i många länder där man talar om att forskningen ska ta bidra till det egna landets konkurrenskraft och välstånd. Och betydligt mindre resurser läggs på de sant globala frågorna. Mekanismerna för samarbete mellan finansiärer globalt är svaga och forskare i utvecklingsländer har väldigt lite egna resurser och får ofta nöja sig med smulorna från de rikes bord. Så det här nya kunskapssamhället skulle jag vilja se forskning, innovation och kunskapsuppbyggnad som en global angelägenhet, common good. Vi behöver poola resurser, vi behöver poola kompetens. Vi måste ta och ge forskare i utvecklingsländerna lika goda möjligheter som här. Och vi måste hitta nya sätt att sprida forskningsresultat och omsätta resultaten i praktisk handling. Kanske behöver vi en ny global organisation, World Research and Innovation Organization, som är en spindel i nätet i det globala kunskapsnätet. Eller kan existerande nätverk ta sig an större uppgifter. Jag undrar också om de institutioner som formades under andra världskriget eller efter andra världskriget är rustade att hantera dagens problem. Problemen som omfattar system och inte bara en sektor. Klarar de att effektivt omsätta orden i handling? Eller måste vi göra om för att världens länder kraftfullt ska kunna verka tillsammans för att genomföra Agenda 2030 och då i partnerskap med andra aktörer, inte minst näringslivet. En oberoende panel presenterade förra veckan sin utvärdering av världssamfundet pandemiberedskap och inte minst av WHO. Den pekar på att pandemin hade kunnat undvikas, men också att vi behöver ett tydligt ledarskap på alla nivåer för att vi ska slippa framtida pandemier med samma förödande konsekvenser som covid-19. Så vad är det som behövs? Är det tydligt ledarskap? Är det nya organisationer? Är det nya partnerskap? Eller kanske alltihopa? Jag ser fram emot att lyssna till vad dagens talare har för svar på de här frågorna. Och med de här orden vill jag hälsa alla välkomna till dag 2 på Formas Agenda 20-konferens. Varmt välkomna! Stort tack Ingrid. Många gläds ju nu att USA åter på banan och inte minst har gått med i Parisavtalet igen. Hur viktigt är deras förändrade förhållningssätt? Det är givetvis centralt. Men jag tror det är lika viktigt att USA och Kina hittar varandra i klimatfrågan. För hittar vi en brygga mellan de här länderna tror jag att man kommer att kunna ta stora steg framåt. Du tog upp innovation och forskning och det låter ju alltid väldigt bra. Men varför är det så svårt att få det här omsatt i praktiken? Jag tror att
forskare och de som kanske behöver resultaten har svårt att hitta varandra. Man har svårt att hitta mötesplatser och plattformar. Så jag tror att det behövs dialog där man förstår varandras både problem men också förutsättningar att bidra. Då tackar jag dig så länge och du återkommer lite senare under dagen. Stort tack. Tack. Ja, jag vill påminna er som sitter och deltar via era datorer eller andra plattformar att höra av er till våran panel, våran Housebase-panel, eller redaktion rättare sagt. Så ska vi ta upp era frågor senare under programmet. Nu tänkte jag att vi ska ta och titta på det som är våran panel. Mm. En superpanel. Vi har sex väldigt kunniga, inspirerande personer med oss. Karin Jämtin, generaldirektör för Sida. Vi har John Arne Röttingen, ambassadör för global hälsa vid norska utrikesdepartementet, också en bakgrund och lett det norska forskningsrådet. Och vi har Line Gordon, professor och föreståndare för Stockholm Resilience Center vid Stockholms universitet. Sen har vi också från näringslivet Jens Henriksson som är vd Swedbank och som har ett förflutet ifrån IMF. Vi har också Karin Bäckstrand som är professor i samhällsvetenskaplig miljöforskning knuten till SU Stockholms universitet samt ledamot i klimatpolitiska rådet. Vi har också med oss på ungdomssidan Jasmin Jelloul, ungdomsrepresentant FN:s generalförsamling. Ni är jättevälkomna allihop såklart. Jag tänkte börja med dig Karin och Sida-perspektivet. Vad är viktigast för världen nu med tanke på pandemin och att man ska pressa ner svält, fattigdom och misär? Vad är de viktigaste åtgärderna? Har jag 40 minuter eller har jag 2 timmar? Nej, men alltså allvarligt talat. Det viktigaste är ju att dels se att fattigdomen har i alla perspektiv ökat under det senaste året. Det är första gången på ungefär 20 år som fattigdomen på global nivå har ökat. Det beror på pandemin. Men det beror också på att alla underliggande faktorer finns kvar. Klimatkrisen accelererar, konflikterna ökar, demokratier i många länder försvagas och svälten där på grund av alla de här sakerna ökar. Och det betyder, om man ska vara lite krass, att det behövs pengar och bra samarbete. Bistånd kan göra en viss del, men bistånd kommer aldrig att rädda världen eller att liksom nå fattigdomsbekämpning tillräckligt långt, utan vi måste jobba med samarbete med privatsektor, med forskning självklart, det är fantastiskt bra att formas ordna den här konferensen, med civilsamhället och framförallt med länderna själva för att se till att man tar fram resurser till att bekämpa fattigdomen. Så att samarbete och pengar, om man ska vara krass, behövs för att faktiskt hejda den situation vi är i nu och nå Agenda 2030-målen. Vilka är det som har drabbats hårdast och kan du ta lite kort hur problemen ser ut? Så, ja, egentligen har ju hela världen drabbats, det förstår ju alla, men och alla har drabbats ekonomiskt. Om jag får säga några ord av de som har drabbats allra värst, de som vi jobbar med, så är det nog faktiskt den afrikanska kontinenten. På kort sikt var det inte de som drabbades hårdast av pandemin, men däremot av den ekonomiska försämringen. Folk har gått från low income till no income över en natt. För man levde ur hand i mun tidigare och nu fick man inte gå ut på grund av lockdown, vilket gör att svält har ökat, inkomsterna har minskat och det är fattiga länder som från början, de var fattiga från början, vilket gör att återhämtningen, stimulanspaket som vi har använt oss av i den här delen av världen, det är nästan inte förekommande alls. Så att jag skulle säga att den afrikanska kontinenten generellt kommer att ha drabbats allra hårdast. Ja, tack för det Karin. Jag tänkte vända mig till dig John Arne. Vi är nyfikna på att höra om ett initiativ du är med som kallas Accelerator. Du ska få berätta lite mer om det. Men först vill jag kolla den här panelen som Ingrid nämnde. En internationell panel för att utvärdera hur vi mötte pandemin i de där tidiga skedena. Den lägger fram lite förslag kring globalt samarbete. Vad tycker du om dem? Behövs de och kommer de att hjälpa framförallt utvecklingsländer? Ja, jag tror de förslagen är väldigt viktiga. Och gratulerar till Sverige. Det är min kollega Anders Nordström som är hälsoambassadör i Sverige normalt, som har ledet sekretariatet för det som är Helen Clark och
och Sirleaf Johnson, Johnson Sirleaf sitt, sitt panel. Jag tänker det allra viktigaste det de pekar på, det är att de mekanismer vi har idag är inte starka nog. Vi trenger ett starkare och mer oavhängig världens hälsoorganisation. Det handlar om att WHO idag har bara mindre än 20% av sin finansiering genom en förutsägbar finansiering. Och det är viktigt att styrka deras oavhängighet. Det är också viktigt att styrka deras möjlighet för att eftergå lands responser på utbrudd av infektionssjukdomar. Men där stöter vi också på viktiga och krävande suveränitetsspörsmål. Vad är det ett enkelt land kan bestämma och vad är det ett världssamfund kan på något sätt gå in och göra en värdering av? Så detta är en första steg till deras anbefalinger. Det är snack om att etablera ett, i praxis ett globalt hälsosäkerhetsråd som ska vara en mer ansvarliggörande mekanisme och som nettopp ser på sammanhangen mellan hälsa, klima, miljö, dyrehälsa och ser de stora spörsmålen på tvärs av sektorer som jag tror är helt nödvändigt vidare framöver. Och som Karin var inne på, vi trenger också finansiering och jag tror det är otroligt viktigt på detta område att se att vi inte kan finansiera våra fälles internationella behov genom biståndsmedel. Vi är i för stor grad på hälsoområdet latt biståndsmedlen finansiera det som i mina ögon är globala fällesgoder. Och inte minst ser vi det med pandemin att vi är svårt har behov för tätare samarbete. Vi är inte starkare än det svagaste ledet i kedjan, weakest link problem, men det betyder att vi kan inte lösa det genom bistånd. Vi måste ha bättre fälles mekanismer. Mm. Ni norrmän, ni var ju faktiskt väldigt framgångsrika i att trycka ner pandemin. Vilka är framgångsfaktorerna enligt dig? Nej, det handlar ju på något sätt ett väldigt gott utgångspunkt. Och lite tillbaka till det Karin var sa, det är ju slik att ett land och regioner som har ett gott socialt säkerhetsnät som kan tåla det att folk må hålla sig hemma, må vara isolerat, inte kan vara en del av sin normala verksamhet, de vill tåla pandemin mycket bättre än ett land i Afrika, hvor man lever i praxis från dag till dag och har inte ett säkerhetsnät för att säkra basalt inkom, mat och så vidare. Så jag tror sånt sett är det viktigt att huska det. Så är vi ett land med mycket likhet av folk. Vi ser att likväl att vi i Norge där vi har störst utfordringar är i invandrarmiljöerna och det är ju inte för de har uppfört sig annorlunda i praxis men för de bor tättare. De har andra sociala förhåll och kanske igen är avhängiga av flera typer av arbete för att säkra en intäkt. Men huvudbegrundelsen tror jag nog är en strategisk valg att norska myndigheter valde att slå ned viruset, önsket att kontrollera pandemin i ett hopp om att man fick vacciner och det var strategin ifrån med 12 mars i 2020. Mm. Tack för det. En del av det du sa liknar det vi hörde igår också, det här behoven av sociala trygghetssystem som en förutsättning. Kan du berätta något kort om det här acceleratorinitiativet? Är det ett sätt att gå från ord till handling som Ingrid pratade om tidigare? Ja, det är det absolut. Och det var ju slik att vi hade ju ingen teknologier, ingen lösningar för att hantera pandemin och den blev känt i begynnelsen av 2020. Ingen vacciner, ingen läkemedel, ingen diagnostik. Så acceleratorn är ett fälles partnerskap för att öka hastigheten på utveckling av vacciner och diagnostik och säkra en likvärdig fördelning i världen. Vi har grejt mål nummer en. Vi har aldrig tidigare grejt att utveckla vacciner på under ett år. Nu blev virussekvensen känt 12 januari 2020 och man hade den första godkända vaccinen av FDA i slutet av 2020 på under ett år. Samtidigt så ser vi idag stora olikheter i utrullningen av vacciner. I Norge och Sverige ligger vi väl omtrent på 25% av befolkningen av första dose. I Storbritannien och USA är man runt 50%. I Afrika är man fortsatt under 1% som har fått första vaccinet. Så det är ju inte på grund av acceleratorn, men rätt och slett att vi sliter med att få nok köpekraft och nok produktion av vacciner för de fattigaste länderna, även om vi då har etablerat en
en slik samarbeid og denne COVAX-fasiliteten. Dette er jo dels nå forsterket av utfordringen i India, hvor jo vi ser et voldsomt utbrudd nå, stor ukontrollert epidemi, og som har gjort at India, som jo er verdens vaksinefabrikk, ikke lenger tillater eksport av vaksiner, og dermed så har vi omtrent stoppet opp vaksineutrullingen gjennom COVAX. Karin Bäckstrand, tack så mycket. Tack så mycket. Karin Bäckstrand, jag tänkte vända mig till dig. Du har ju forskat om partnerskap, näringsliv, civilsamhälle etc. Vad efterlyser du nu och har vi några konkreta exempel som idag är uppe och rullar och fungerar? Tack. Jo, jag har ju forskat kring också det multilaterala systemet och vad vi behöver är ju nya samverkansformer, för vi har ju sektorsövergripande systemhot. Den trippla krisen av klimat, covid och biologisk mångfald. Så vi måste finna, och det var Ingrid var inne på, nya former för tvärsektoriella, att möta de här hoten. För covid blev ju ett stresstest för det multilaterala systemet. Och jag har då bland annat forskat kring och har ett stort nytt faktiskt formatsprogram om hur privatoffentliga partnerskap med civilsamhälle, industri, regeringar kan mobiliseras för att nå alla de globala målen. Och det finns många möjligheter där, men det är väldigt viktigt att studera, är de effektiva, är de transformativa, kan vi skala upp dem? För fördelen med partnerskap är ju den här samverkan och flexibilitet, man polar samman expertis. Men nackdelen är att i de här nätverken kan det vara svårt att få insyn, så vi måste skapa transparens. Men som jag ser behöver ju, och det är lite på längre sikt, det multilaterala systemet behövs reformeras. För att det är ju, om vi tittar på miljön, så har vi FN:s miljöprogram. Men det behövs, skulle behövas, det här är lite visionärt, en World Environmental Organization, inte nödvändigtvis supranationell, men att stärka miljö- och hållbarhetsfrågor i FN-systemet. Och också det här med att vi pratar mycket i forskning kring flernivåstyrning, att multilevel governance, att få den så att säga lokala, nationella, regionala, globala samarbetet och administrativa nivåerna och samverka. Och ett väldigt positivt exempel skulle jag säga är det här kring klimat, de här klimatråden och klimatlagstiftningarna vi har. Jag ska i eftermiddag på ett möte med 20 nationella klimatråd som leds då av Chile och Storbritannien. Och Sverige har ju ett. Och nu visar det sig, vi har i Lund ett, i Lund finns det ett lokalt klimatråd, vi har ett nationellt i Sverige och med EUs klimatlag har vi nu ett europeiskt klimatråd. Och det finns i 40 länder, så detta är en så att säga institutionell mekanism för att få länder att, och städer och regioner att ställa om till klimatneutralitet. Att få de här att samverka, och här ser jag mycket hopp i form att nu på båda sidor av Atlanten har vi ju en grön giv. Vi har EUs gröna giv som knyter samman frågor kring tillväxt, industrialisering med miljöskydd och hållbarhet och digitalisering. Med Biden-Harris-administrationen har vi sett den största satsningen historiskt i en amerikansk administration på att nå klimatmålen. Så ja, jag kan... Nu lyfter jag fram. Du kommer få återkomma längre fram under samtalet. Ja. Men ja, egentligen ska man inte sammanfatta vad du säger, men du efterlyser en mycket mer bred samverkan mellan olika områden. Kan man säga så? Absolut. Och att den plattformen ser ut att kunna bli möjlig. Ja, och jag tror också det. Och sen har vi, och det skriver ju Klimatrådet om, vi har ett möjlighetsfönster med nu pandemin att så att säga att göra den gröna återhämtningen och klimatomställningen parallellt med att vi så att säga när vi kommer in i den postpandemiska fasen. Och här tror jag den här gröna återhämtningen, att de enorma räddnings- och budgetstimulanser som nu läggs, givetvis helt nödvändigt, en del akuta. Vi måste se till att inte de binds in i
det fossila samhället och fossil industri, att vi så att säga satsar dem på det förnybara. Och Sverige har gjort en del, men jag tror Sverige kan göra ännu mer. Och jag måste passa på att lyfta fram, i det klimatpolitiska rådet har vi ju diskuterat Sveriges insats, och där man har gjort många väldigt bra initiativ, men vi skulle kunna öka så att säga andelen grönt i våra återhämtningspaket ännu mer, i linje med vissa andra länder i EU. Så här finns en möjlighet att bli ännu starkare och Tack. Ta chansen och ställa om. Tack så mycket, Karin. Vi kanske återkommer till den här gröna återstarten och just hur mår ekonomin? Har vi en ekonomisk kris och hur exakt ser den ut? Lite senare i panelen. Men vi vill gå vidare här. Du pratade ju om samverkan mellan näringsliv, stater, men också forskningens roll. Och där vet vi ju att du, Line, att era forskare har samarbetat direkt med företagen och näringslivet och inte gått så att säga via internationella institutioner alltid. Kan du berätta lite mer om det, och vad har ni funnit som är mest effektivt? Ja, men jättebra fråga och tack för det. Vi jobbar ju väldigt mycket på Stockholm Resilience Center med att föra ihop dels kunskap från olika typer av discipliner, men sen också i olika typer av samverkansformer med näringsliv och med civilsamhälle. Och ett spännande projekt som jag har gjort just gentemot näringslivet, det var att vi, och det var några kollegor till mig, lett av Henrik Österblom, startade och kartlägga vilka är de absolut största aktörerna som har mest påverkan på världshaven, och identifierade då att det är bara 13 ungefär företag som står för ungefär 40% av allt uttag av sjömat från haven. Och då tänkte de att nu vet vi ungefär hur det ser ut och hur otroligt konsoliderat liksom de globala resursflödena är. Så nästa fråga för honom kanske hade varit att fortsätta egentligen och forska vidare på det här. Det är ofta så man beter sig som forskare. Men han valde att istället börja mobilisera de här företagen och bjuda in dem till dialog för att se hur kan vi ställa om och hur kan de vara aktörer och ta ett mer ansvar som de havsförvaltare som de här företagen faktiskt kan vara, i det att de också har en så stor påverkan på haven. Så de bjöd in till dialog då och fick med sig de 10 största fiskeföretagen globalt sett för att försöka driva då en omställning. Och jag tycker att det här är ett jättespännande initiativ, också att det kommer från forskningen, och där forskningen då kan vara någon slags brygga och en samlande, och både en samlande och en neutral roll för att bjuda in till nya typer av samtal och partnerskap. Och det som är spännande också med just det här fiskeföretagssamarbetet är att det var företag som aldrig hade träffats, även om de är de största aktörerna. Det var företag från nord och från syd, från vildfångad fisk och från fiskodling och så. Så man förde ihop olika sektorer inom fisket och även olika kulturella kontexter. Tror du att det här kommer få några... Jag tänkte du fortsätta? Jag ska inte avbryta dig. Tänkte du fortsätta? Det är så mycket man har att berätta. Det förstår jag. Men är det här någonting som man kan säga har spritt sig, att det finns andra näringar som man har kunnat samla på liknande sätt? Alltså, vi har ju tittat på även hur det ser ut, och vi kan se att jag tror det är 5 företag som står för 90% av palmolja till exempel globalt sett och etc. Så att vi har den här typen av konsolidering bland väldigt många olika resursflöden. Och vi har inte drivit fler sådana samarbeten, men andra organisationer gör ju det. WWF till exempel är också en sån plattform där man bjuder in företag och de som har just den här, sitter på den stora makten när det gäller resursflöden. Så. Tack, Lina. Intressant att ha den här mera, kan man kalla det, strategisk approach och välja ut nyckelaktörerna och kanske inte det här få med sig alla på en gång. Men när det gäller samverkan med näringslivet och företag, så verkar det som, eller du berättar lite hur ni också jobbar med morötter och erbjuda den här platsen att kunna samtala, ta kanske lite svåra beslut.
men vi kanske också behöver piskor. Och jag undrar lite, Jasmin, om du, hur ser du på ansvaret som företagen har? Kommer de för lätt undan genom att, så att säga, säga att de satsar på hållbarhet? Och hur följer vi upp att de tar ansvaret? Vilka krav kan man ställa på dem? Ja. Ja, det är en väldigt bra fråga som jag tror många vill ha svar på. Men generellt så måste jag ändå säga att problemet med näringsliven blir ofta den här skenbara förändringen som de försöker uppnå. Och där pushar vi på LSU framförallt för plattformar och forum för framförallt barn och unga att kunna kontinuerligt ansvarsutkräva men också påverka hur vi ska uppnå de här målen inför Agenda 2030. Det är bara 9 år kvar. Och hela idén med Agenda 2030 är leaving no one behind. Och då handlar det också om marginaliserade grupper som barn och unga. Så att jag tror nog att om vi ska kunna uppnå de här målen så måste vi börja ansvarsutkräva de som sitter på makten. Börja ansvarsutkräva de som bedriver verksamheter som kan påverka oss unga negativt men också Agenda 2030-målen negativt. Som en liten utmaning till nästa person vi ska plocka in här från näringslivet, Jens Henriksson. Hur ser finans och bankväsende och näring på sitt ansvar och sin roll i hållbarhetsfrågorna? Nej, men jag skulle säga att vi har ett väldigt stort ansvar och jag tycker det var roligt det som både bägge professorerna Line och Karin säger när man pratar om att forskningen först lägger grunden för diskussionen. Och vi pratar gärna om Biden-Harris-administrationen, men det är ju slående när jag har träffat mina amerikanska kollegor på stora banker så låter de som jag lät på Folksam för 4-5 år sedan när man pratar om möjligheterna till omvandling, man pratar om den gröna och man pratar om FNs hållbarhetsmål. Så att medan Trump-administrationen var så var det ju också då slående att det var ju näringslivet och big business som drev hållbarhet. Däremot så har vi problem, skulle jag säga, åtminstone i USA, på lägre företag, på så att säga mid-corps och på småföretagare. Men de stora företagen och bankerna vill vara med här. Och det är samma, vi har en vision att det ska liksom vara ett hållbar värld. Och det är klart, vi vill vara med i denna, därför att vi tycker det är bra. Vi tror också att vi kan tjäna pengar på det och ge pengar tillbaka till aktieägarna. Jag är ganska säker på att Jasmin tycker det där låter bra, om jag, sen får du korrigera mig, att ni vill jobba hållbart. Men hur ser affären ut i att jobba med hållbarhetsfrågorna? Är det lönsamt för bank och finans och industri? Självklart, jag skulle säga att du kan vända på två sätt. Det första är att det är inte lönsamt att vara ohållbar. Och du kan titta på Swedbank. Vi har gjort ett antal kreditförluster under pandemin, eller vi har satt av pengar. Och mycket av det borde man för ett antal år sedan finansierade en del oljeutvinningsverksamhet i Norge. Det visar sig vara en väldigt dålig affär och det har vi också gjort kreditförluster på. Så att du förlorar pengar om du inte har ett hållbarhetsaspekt. Om du å andra sidan bejakar den utveckling som vi sa nu beslutade nyligen då att sluta med nyutlåning då till det man kallar okonventionell olje- och bensinupptagning. Och det andra var prospektering av nya oljefält. Det där gör att vi tappar lite affär, men det stärker vår hållbarhetsaffär. Så vi är nu, tror jag, den bank i Skandinavien som gjort störst hållbara gröna obligationer. Så att både vi minskar förlusterna och tjänar mera pengar och bidrar till en bättre värld. Och så har vi lättare att rekrytera the best and the brightest till Swedbank. Så en ganska bra kombination. Och så är det lite lättare att titta Jasmin i ögonen. Och för övrigt mina döttrar och min son när vi sitter hemma och de har samma diskussion vid frukostbordet. Jasmin, nu har du industri och bank alldeles bredvid här i panelen. Är det någonting du skulle vilja bolla med Jens här? Eller några funderingar? Jag blir väldigt glad av Jens svar, måste jag börja med att säga. Men jag tror nog också att det handlar om att börja inkludera fler människor som faktiskt kan hjälpa till att komma med de lösningarna som behövs för att tackla de kriserna vi kommer möta i framtiden. Jag har väl upplevt att näringslivet vill ta steget men kanske inte riktigt har gjort det, att bjuda in framförallt barn och unga till bordet för att kunna vara med och påverka den agenda vi har för att kunna uppnå målen. Och där handlar det väldigt mycket om att oftast när näringslivet bjuder in barn och unga så handlar det om en skenbar delaktighet, att man gör det för att det ska se bra ut eller det ska se fint ut, men att man kanske inte riktigt inser vinningen av
att ha barn och unga som kan vara med och lösa framtidens problem. Så det är väl någonting jag skulle vilja passa med och bolla med att bjuda in oss. Vi barn och unga, vi kan och vi vill förändra framtiden. Och vi är inte bara framtiden, men vi är också nuet. Ja, svar på det för min där så skulle jag säga att jag tycker det är briljant det du säger. Nu är det så att jag tar inte på mig hela näringslivets ansvar på mina axlar. Jag kan bara då säga, om man då tar Swedbank så kommer vi ur sparbanksrörelsen. Och hela vår poäng när vi startade för 200 år sedan, det var för att även vanliga människor skulle kunna få spara pengar. Innan det så fick man gräva ner en silversked. Och det har gjort att vi har ju ett 200 år långt intresse av att vara med i det här samhällsbyggandet. Och nu har vi bara pratat om det gröna, men som vi alla vet är liksom FNs mål då, det är ju 17 stycken och det är allt från att bekämpa penningtvätt, viktig del av vi inte varit tillräckligt bra, men också att stärka unga barns syn på finanser så att man lever ett hållbart liv. Och Lyckoslanten är ett sådant exempel som vi jobbar med. Vi jobbar mycket med de unga. Vi vill vara med. Vi vill vara den bank som gör det möjligt för de många människorna och de många företagen att skapa en bättre framtid. Så ja, Jasmin, vi älskar engagerade ungdomar och speciellt om ni sen skaffar konto hos oss. Det är tur att det inte är SVT. Vad intressant. Samverkan in action här. Jag tänkte vi kunde zooma ut lite grann och prata lite mer om ekonomin i stort då, och gröna investeringar. Karin tog tidigare upp det här med grön återstart. Men först en fråga kanske till dig, Jens. Vi har ju IMF och många regeringar pratar om att vi är i en ekonomisk kris, BNP sjunker, vi behöver de här rekordstora stimulanspaketen. Samtidigt vet vi att börsen har gått bra och det verkar åtminstone i vår del av världen finnas det här intresset för gröna investeringar. Hur får vi ihop den här bilden? Hur mår ekonomin och kommer den att skjutsa på klimatomställningen eller inte? Ja, men det viktiga är att inse att det här är ju i grund och botten en hälsokris. Och det är, nu ska inte jag låta som alla andra 50-åriga gubbar och liksom prata om hur man löser de epidemiologiska utmaningarna. Men det är en hälsokris och den leder till så att säga, tre saker. Det första är ju att människor blir sjuka och dör. Och det är förskräckligt, men det påverkar inte ekonomin sådär jättemycket för att i grund och botten är det inte jättestora siffror vi pratar om. Det andra som händer, det är det som pratades om, det är lockdownen. Den påverkar ekonomin. Den gör att företag får liksom, det funkar inte. Och den tredje biten som händer är att människor anpassar sin konsumtion. Och det innebär ju att vi inte reser utomlands, det blir inte remittanser som påverkar för att tredje världen väldigt mycket som jag och Karin har pratat extremt mycket om. Och vad man då försöker göra från det samlade världssamfundet, det är att trycka på ekonomin och få igång det. Men det går ju inte riktigt förrän den här är fixad med det, så att säga, med epidemin. Utan då trycker man på och då så säger IMF då med bakgrund av förra finanskrisen, håll i, håll ut och bränn på, utnyttja läget till att ställa om världen i en grönare och mer uthållig värld. Så är den ekonomiska politiken utformad nu. Vi ska göra så att vi ska kolla lite grann om vi har fått in några frågor i panelen. Ja, men det har vi. Mm. Flera stycken faktiskt, men fortsätt. Vi har utrymme för fler tror jag. Vi har fått in en fråga till exempel från Cornelius som är ställd främst till Karin Jämtin, men det finns säkert andra som kan jobba lite med den också. Som undrar lite här hur man stoppar nationalistisk politik runt om i världen. Just det här att man sätter egna intressen framför mänsklighetens stora intresse. Och Cornelius undrar också hur kulturen kommer in i det här. Kan en kulturell verksamhet göra ett bidrag till ett mer kosmopolitiskt tänkande och mer global solidaritet? Det är lite ett hopp från det vi nyss pratade om, men jag tyckte ändå det var intressant. Mm. Karin? Ja, en enorm fråga också det. Jag tänker att jag ska börja och hålla med, eller stryka under det som Jens sa. Om att Agenda 2030 är 17 mål. De innehåller hela hållbarhetsspektrat, det vill säga ekologisk hållbarhet, klimat, biologisk mångfald och så vidare. Social hållbarhet, att alla människor, alla barn har rätt att gå i skolan. Man ska få kunna försörja sig på ett jobb eller starta ett företag eller hur man nu vill, oavsett om man är kvinna eller man eller var man nu bor någonstans i världen.
och den ekonomiska hållbarheten. Alla tre aspekterna finns med. Hur man stoppar nationalistisk politik i världen, det är en väldigt politisk fråga, men utan att gå in i partipolitiken så tror jag att en sammanhållen politik där vi möter klimatkrisen, stoppar klimatkrisen, jobbar med den biologiska mångfalden, men samtidigt hela tiden kommer ihåg att jobba med rättvisesidan, jämlikhetssidan, både på nationell nivå och global nivå. Det vi ser idag, eller det som har hänt redan före krisen, det var att klyftorna ökade på jordklotet och klyftorna ökade inom länder. Nu har de klyftorna ökat ännu mer. Jag hade förra veckan rätt så mycket utbyte med Latinamerika. Och ett relativt rikt land som Colombia har fattigdomen ökat från att 38-37% ungefär före krisen levde i absolut fattigdom till att idag börjar närma sig 43-44% någonting sånt. Det är många miljoner människor faktiskt som har fallit in i fattigdom idag och känner sig left behind och verkligen inte på väg. Och de har inget jobb, de får inte utbildning och de har svårt att se framtiden för sina egna barn. Jag tror att en kombination, jämlikhetspolitik och klimatpolitik hand i hand, så att det faktiskt finns en försörjningsmöjlighet. Sen är det en partipolitisk fråga hur det där görs och den diskussionen tänker jag inte ge mig in på. Jag tror jag vet att kulturen har en jätteviktig roll på Sida, men också andra biståndsaktörer jobbar med kultur, både för att kultur är viktigt i sig själv. Det är fantastiskt att lyssna på fin musik, läsa en bok eller så. Man blir stimulerad, scenkonst, jag längtar efter att gå på teater. Det tror jag att många med mig gör, oavsett var man bor på jordklotet. Men kulturen har också en jätteviktig roll i demokratin, i att stärka demokratin och människors yttrandemöjlighet runt omkring i världen. I båda de där två aspekterna är kultur jätteviktigt och därför är det en viktig del också i biståndet. Tack Karin. Jag tänkte om kanske Jan-Arne, du hade tankar kring det här med nationalism, för du nämnde ju suveränitet som liksom ett slags hinder man måste komma över här om vi ska få fram förstärka det globala samarbetet kring hälsa. Vad tror du? För vi har ju också diskussioner om intellektuella rättigheter, vaccin och så vidare. Vad kan skjutsa fram globalt samarbete inom hälsa? Ja, och pandemin kan på punkter både indikera någon oroväckande träck och samtidigt någon möjligheter. Det är ju slik att alltså Ingrid Pettersson var inne på att forskningen är internationell och jag måste säga det forskningssamarbete som har kommit bottom up nu som en del av pandemin responsen, det är ett enormt bevis på punkter den internationell solidaritet och intresse bland forskarna, och samtidigt så har myndigheter i de samma länderna kanske isolerat sig något mer. Man har av rena liksom ansvarsbehov tänkt först och främst på sin egna. Man har säkrat smittevernutstyr, man har säkrat vacciner för egen befolkning, och så när det är gjort så kan man tänka internationellt. Det tror jag också skapar nå alltså det skapar reell olikhet som det nämnde på olikhet i utrullning av vacciner. Det skapar också instabilitet. Vi ser en ökande kraft från utvecklingslandet, Sydafrika, India, du nämnde TRIPS waiver eller alltså patenträttighetsfrågan som är en utfordring akkurat nu. Och jag tror att vi nu har en väldigt viktig möjlighet för att visa att det är trots allt genom samarbete och globala lösningar att vi kan också lage hållbara eller bärkraftiga, som vi kallar det på norsk, lösningar för framtiden. Och då tror vi måste starta hemma, för det är nog slik att nationella strömningar ser vi i alla land, också i våra nordiska land. Den starkaste gruppering som stöttar särskilt nationalt orienterade lösningar och politiska partier är ju från de som upplever att de har tappt på globaliseringen, som upplever att de inte har ett likestilt samfund, som i praxis har en lavere genomsnittsintäkt än andra. Och det betyder att vi måste ta på allvar. Vi skapar inte förståelse för internationella lösningar och globala behov utan att faktiskt se hur vi också skapar mer jämlikhet eller likhet i eget land. Jag tänkte att vi skulle titta lite grann på det här med de geopolitiska utmaningarna.
Kina växer oerhört snabbt. Även om Indien har problem nu så finns det prognostik som säger att de kommer gå om Kina så småningom. Världen börjar förändras. Väst har inte samma ställning som man har haft tidigare. Så ni ska få det som en tanke nu, så jag kommer kasta ut den frågan till er alldeles strax. Vilka är riskerna och vilka är utmaningarna? Men innan det så går vi till redaktionen. Vi har fått in två frågor här som rör ekonomisk tillväxt och hur det förhåller sig till agendan. Magnus frågar, hur ska ett ekonomiskt system som bygger på ständig tillväxt bli hållbart på en begränsad yta? Kanske panelen vill kommentera kring det här. Jag kan också vara Line eller kan det vara en Karin-fråga? Ni får hojta med händerna så vi ser vem som känner att den kan svara på det. Tillväxt. Är det hållbart med att vi har tillväxt och är det nödvändigt? Det var väl ungefär det frågan gick ut på. Ja. Ska vi ta Bäckstrand? Karin Bäckstrand. Jag kan ta en början. Alltså, det här med att hållbar tillväxt, grön ekonomi, cirkulär ekonomi, det är ju enormt centrala tankegångar. Och jag skulle säga att det finns inget, vi har inget annat val än att ställa om till en grön kapitalism eller fossilfri ekonomi. Det kommer att vara svårt på många sätt, men det jag ser hoppet är att nu förs de här diskussionerna, hur ska vi göra, hur ska vi ställa om tillväxten, den här cirkulära ekonomin som en del av den gröna given, också en del av vad Sverige jobbar med. Och det är oerhört, vad ska jag säga, det finns, vad ska man säga, många skeptiker som tror det inte är möjligt. För kapitalismen och marknaden är i sig resursutkrävande. Men jag tror att vi måste finna mekanismer. Alltså ett ekonomiska styrmedel som den koldioxidskatten har ju visat sig vara ett enormt effektivt instrument att få ner utsläppen. Sverige var bland de första länderna i världen. Vi har den högsta, bland den högsta skatten i världen, och det går ganska bra för oss. Så att se win-win om möjligheterna, så ja, som jag ser det finns det ingen annan väg, men tänka om. Och det är det pandemin förhoppningsvis har gjort, att vi kan behålla en del av de här hållbara livsstilarna. Vi tänker om kring transport, resor. Och jag hoppas och tror att det nya normala efter pandemin blir att vi givetvis kommer ut och reser, för vi behövs mötas, men behåller de, några av de livsstilarna och konsumtionsmönstren vi har. Line, har du någonting att fylla på? Jag vet att när du och jag pratade tidigare så sa du att, eller vi resonerade runt att befolkningstillväxten, kommer resurserna räcka till? När jag var ung, det är jag inte längre, men då var det så att om vi tittade på det antal folk vi har, människor vi har på jorden idag, så skulle det inte räcka till. Men ändå har ju faktiskt den extremfattigdomen minskat. Vad är din take på det här? Men jag tänker att vi på något sätt behöver definiera det så här, säkra handlingsutrymmet som vi har på den här planeten. Jag vet att Karin Jämtin nämnde tidigare det här med att hållbarhet handlar om ekonomiska, sociala och ekologiska dimensioner. Vi brukar ibland använda en så här konceptuell figur där man ser ekonomin som ett delsystem av samhället, som ett delsystem av planeten. Och den här bilden tolkades sedan i ett otroligt fint konstverk gjort av en norsk konstnär som heter Tone Bjørndam. Och hon hängde liksom upp en stor skulptur från taket, och där hängde då först som en bottenplatta liksom biosfären, och under den hängde samhället, och under den hängde ekonomin, och allt det här var, det var trådar liksom mellan de här olika dimensionerna. Och i det här vackra konstverket så var också en av tankarna att vi kan liksom klippa trådarna till ekonomin, och vi har fortfarande ett samhälle och en biosfär. Vi kan klippa trådarna till biosfären, och vi har alltså från mellan samhälle och biosfär, och vi har fortfarande en biosfär som funkar. Men klipper vi trådarna till hela biosfären, då faller ju hela bygget. Och jag tyckte att det var en otroligt vacker illustration.
tillväxt kan ju ha en otroligt viktig funktion som Karin också var inne på om hur vi fördelar våra resurser. Frågan är hur gör vi då inom det som den här biosfären tål, inom planetens gränser och över någon slags socialt golv. Där tycker jag ju hållbarhetsmålen är fantastiska i att det är en kompass mot vad vi behöver röra oss för att klara de sociala mål som vi har kommit överens om att vi vill uppnå i samhället. Så mellan de sociala målen och planetens gränser, där tror jag att vi ska hitta liksom ett ekonomiskt system som hjälper oss att lösa resurseffektivitet och så. Tack så mycket för de tankarna. Lite mer filosofi nästan hur de här sambanden ser ut. Men nu har vi samtidigt det här möjlighetsfönstret som ni alla har pekat på. Beslut kommer att tas. De tas redan nu, det här återhämtningen och så vidare. Ska vi ta frågan om geopolitikens risker och utmaningar? Är det någon som... Kan vi kasta den till Jens så kan han också få svara på frågan om just tillväxt. Då får jag bara lägga till ett appendix där. Om man tittar på Kina där man har lyft väldigt stor del av befolkningen ur extrem fattigdom och det är naturligtvis genom en gigantisk ekonomisk tillväxt. Och samtidigt har man de här utmaningarna med hälsa till exempel. Ekonomi, tillväxt, kontra eller jämte hållbarhet? Yes. Nej, men jag tror att det är omställningen till det gröna som kommer att vara tillväxtmotorn. Och det är klart att när vi nu ser att många människor blir fattiga tack vare de ekonomiska problem vi har nu. Det är klart att då i Maslows behovstrappa så trillar man ju ner och tycker ja men det är klart maten är viktiga, varför ska jag tänka på miljön. Och vad som händer när du får ekonomiska kriser det är att människor pratar mer om arbetslöshet, rädsla för framtiden. Men när det går bättre då höjer man blicken och vågar se längre framåt. Så jag tror ju att den här omställningen är det riktigt coola som kan driva tillväxten ännu mer. Byta ut alla dessa bensinslukande bilar mot bättre och bensin. Utan bensin, vi blir av med koldioxidberoendet, kanske med koldioxidfritt stål. Det är det som är framtiden. Det är det som kommer att driva tillväxten. Så jag är en stark vän av tillväxt. Titta Kina. Det är klart att de har lyft många människor. Men vad blir konsekvensen? Ja, när man kommer till Shanghai eller Peking eller Tianjin eller vad man nu gör så är det, man kan knappt se någonting för det är så gult i luften. Det där blir människor sjuka av. De reser och börjar prata om detta och då tvingas makthavarna då ta. Vad händer nu? Jo, då blev det sämre ekonomi och då tog man bort miljömålen ur sin femårsplan. Medan så fort ekonomin går bättre, då kan man fokusera på det mer. Så att jag tror, jag håller verkligen med de två professorerna, både Lina och Karin, då, liksom att nej, det är framtiden. Det är ännu mer tillväxt, men en grön tillväxt. Jasmin, ditt perspektiv då? Du ska ju ta över när vi andra har gått och lagt oss för gott. Geopolitik, utvecklingen i världen. Vi har öst och väst som ibland är sams, ibland inte. Vi pratade om inlåsningar, ökad nationalism. Ser du hoppfullt på framtiden eller ser du utmaningar och hot? Det är klart att det finns många utmaningar som vi behöver tackla, men de kan vi tackla gemensamt tror jag. Det är där hela det här samarbetet behövs. Sen såklart, ja, jag vill ju ta över en grön värld. Jag vill ju kunna ta över en värld som går att ta över och som är hållbar. Och där håller jag med om att såklart vi måste fortsätta ha en tillväxt. Men den tillväxten måste ställas om och bli till en grön tillväxt. Och där handlar det väldigt mycket om att olika länder har ju olika förutsättningar. Och vi har ju common but different responsibilities i det här. Och där hoppas jag att Sverige kan vara ett av de länderna som verkligen blir handlingskraftiga och visar på gott ledarskap för att kunna uppnå våra gemensamma mål. För då tror jag faktiskt att vi kan uppnå dem. Vi kan med den här omstarten av pandemin förhoppningsvis build back better och få med allihopa på den här omställningen. Jättebra. Redaktionen. Ni har ju fått in flera som har hört av sig. Precis, det är väldigt många spännande frågor här. Men en som ju känns högst aktuellt när vi pratar om geopolitik, det är Kärvin som tar upp den fruktansvärda konflikten som pågår i Mellanöstern och som drabbar många civila. Och han menar att många hållbarhetsmål ju påverkas negativt. Vilken relevans har detta i Agenda 2030-arbetet? Har det relevans eller är det andra mekanismer som påverka världens öde?
Karin Jämtin, kanske någonting som du kan svara på? Ja, det är helt förskräckligt att se det som händer just nu, både på Gaza och Israel och på Västbanken för den sakens skull, liksom, både på Palestina och Israel. Roten till konflikten är ju att det är en underliggande konflikt som inte är löst. Det är gränser, det är FN-beslut sedan efter kriget 1967 som de FN-besluten är ännu inte uppfyllda. Och Israel ockuperar då det som Sverige har erkänt som Palestina. Men det är klart att hela den här konflikten påverkar hela hållbarhetsagendan konkret i Israel och i Palestina genom att social hållbarhet försämras, klimat- och miljöfrågorna blir ännu sämre, vattentillgången blir sämre, massor med, ja, alla målen egentligen på hållbarhetsagendan påverkas. Jag skulle säga att det också påverkar FN, det multilaterala, alltså FN och Världsbanken, möjligheter att fokusera på att minska fattigdomen istället för att fokusera på att stoppa en konflikt. Så att vi behöver, det försämrar möjligheten att faktiskt jobba med Agenda 2030 i regionen som Palestina och Israel ligger i, men också på andra ställen faktiskt, för att världspolitiken får ägna sig åt en konflikt som vi borde ha löst. Det är faktiskt skamligt att vi inte har klarat av att lösa den. Både Sverige och Norge har gjort många försök. Andra har också gjort försök. Men så här långt så är grundproblemet att de FN-resolutioner som är antagna inte levs upp till, helt enkelt. Jag tyckte att på svensk tv söndagskväll så beskrev Jan Egeland, som var med och förhandlade fram Osloavtalet, det väldigt väl. Var 50 år ungefär, de senaste kanske 15-20 åren, så har den här typen av konflikt kommit upp, eller den här typen av krigsliknande tillstånd på ett eller annat sätt kommit upp. Och grunden till det är just att man inte lever upp till FN-resolutionerna. Vi fick ju ifrån Jasmin ett hoppfullt inlägg med att vi kanske kan gå före. Och Sverige har ju varit ett land som tidigare har utmärkt sig på den internationella scenen med att ta initiativ. Jag tänkte fråga dig då Jan Arne, hur ser man på Sverige idag? Jag känner ju Sverige bäst från hälsoområdet och ser Sverige som en svart central aktör internationellt. Sverige har löftet för exempel spörsmål runt antimikrobiell eller antibiotisk resistens. Det hörs ju som ett väldigt litet medicinskt problem, liksom hur kan vi få antibiotika att virka, men det är bara ett exempel på ett ganska omfattande problem som handlar om nettop ett brett perspektiv på sammanhang mellan hälsa, dyrehälsa, klima, miljö. Och det handlar om multisektoriella behov och lösningar. Så det är ett område jag hoppar och tror Sverige vill fortsätta att ta ledarskap. Så Sverige trängs i världen. Håll fram med det arbetet och vis ledarskap. Och så samarbetar vi gärna från norsk sida. Tack Jan Arne. Jag vill också kasta den frågan till dig Karin. Hur ser det på miljösidan? Tycker du att vi behöver kanske tänka om Sveriges ledarskap där? Kan vi leva på våra meriter från 70-talet och när vi var värd för den här första FN-konferensen och så vidare? Behöver vi tänka nytt? Jag tror att Sverige har ju som vi säger historiskt varit en pionjär och ledare, men nu är det ju en annan värld än för 70-talet. Kalla kriget är slut. Vi är en del av EU. Så dels måste vi driva frågorna genom EU för att få den här sammanhållande rösten. Och sen tror jag, och det gäller många länder, vi ska leva som vi lär. Vi ska visa i Sverige att det går att göra en omvandling som aldrig har gjorts. Nämligen att vi ska bli det första fossilfria välfärdslandet. Och då är det dels genom ett ledarskap industriellt, fossilfritt stål. Men också institutionella här, som att vi stärker vårt klimatråd, vi har ett klimatpolitiskt ramverk. Vi ska vara ledande när det gäller i bistånd och bidra. COVAX är ju enormt viktigt, där bidrar ju Norge också mycket, både av moraliska skäl men också rent i vårt eget intresse. Det enda sättet att få stopp på den här pandemin, det är att vaccinationalismen är ju det stora problemet här, för vi kommer inte komma tillbaka till någon grön återhämtning annars. Och sen så tycker jag att vi ska i Sverige ska visa på ett ledarskap
att ännu mer, satsa ännu mer på den gröna återhämtningen, verkligen få in de här långsiktiga klimatinvesteringarna. Så vi har många, om inte vi i Sverige kan visa på att vi kan göra den här omställningen, då blir det ju svårt för länder, fattiga länder, Indien och Mali. Så vi ska leva som vi lär. Leva som vi lär. Karin Jämtin, det här med biståndsviljan i världen, det är också en sak som jag är nyfiken på. Hur ser den ut? Ökar den, minskar den? Vad är förutsättningarna? Ja, ända fram till för ett drygt år sedan så var den relativt hög men lite grann på väg ner. Det vi hör nu från flera länder faktiskt är att det som John-Arne var inne på, det finns en ökad förståelse för att vi alla hänger ihop och att vi behöver hjälpas åt. Så jag skulle säga att i flera länder som är biståndsgivare så stärks biståndsviljan. Jag ska inte säga att den rusar uppåt, men den är i alla fall stärks. Och det bygger nog på att vi ser, som sagt, vaccin behöver vi forska fram tillsammans. Vi behöver jobba med hunger och hjälpas åt med att folk får mat för dagen och stötta att det blir nya jobb. Men också såklart miljö, klimat- och miljöfrågorna i utvecklingsländerna. Men det är en skör tråd som vi måste jobba med, och jag tror att för att uppehålla biståndsviljan så måste vi som jobbar med bistånd verkligen hjälpas åt att berätta om att bistånd gör effekt, att det kan minska fattigdom, att det kan skapa en hållbar ekonomisk utveckling i linje med det som våra båda forskare har pratat om, men också Jens Henriksson och andra här. Har ni ändrat perspektiv nu gentemot kanske 10-15 år sedan hur ni från Sidas sida arbetar med bistånd? Man pratar mer om samarbete idag än vad man gjorde förr. Ja, och det är fantastiskt kul tror jag, och framförallt väldigt, väldigt viktigt. Bistånd är jätteviktigt, men en liten del av det globala penningflödet. Så det man måste göra med bistånd är att se, vad gör vi mest nytta för att skapa andra resurser? Det vill säga se till att det kan vara privat sektor, finansiering, att forskare kommer fram och kan jobba med forskning eller innovationsfrågor och så vidare. Civilsamhället kan möta varandra. Så att det är mycket mer med partnerskap och att vi är en katalysator, eller man ska säga, med biståndet. Förutom såklart den humanitära hjälpen när det sker översvämningar, jordbävningar, krigsutbrott eller vidare, när folk faktiskt behöver mat för dagen för att överleva. Men det är en alldeles speciell form av bistånd. Dags att summera snart, men du hade en följdis, va? Jag tänkte nog att tyvärr behöver vi ju runda av också. Men jag tycker vi har hört... kan vi ta ett inspel till ifrån, och så får jag ta en slutkläm här med Jens också. Ja, men det bara rullar in frågor här, och flera av dem handlar om det här med hållbar ekonomisk tillväxt som många tycker är dels väldigt viktigt, men också så här, funkar det verkligen? Finns det en hållbar tillväxt, och finns det någon forskning överhuvudtaget som stöder en hållbar ekonomisk tillväxt? Men det är liksom en för stor fråga, det kräver nästan ett eget seminarium, så att vi tar med oss den. Ja. Kan vi få sluta på en upnote? Jag tror eller, det. Eller hade du en fråga till? Jag har en fråga till. Kör. Det är Göran som funderar liksom mycket kring det här med pandemins konsekvenser och att man måste hantera kommande pandemier både ekonomiskt, hälsomässigt och politiskt. Och kopplat till det då så har Elisabeth ställt en fråga som handlar om det här med global kunskapsorganisation som Ingrid tog upp lite tidigare. Behöver vi en sån, en global kunskapsorganisation där just den här forskning från olika discipliner, det tvärsektoriella som också Karin har varit inne på, kan fokusera på dagens globala och de kommande globala utmaningar som vi vet kommer. Men då låter vi den studsa i rubrikform, slagkraftigt. Och då kan vi börja från dig, Karin, och så blir det en rundfråga till alla. Behöver vi en global organisation som jobbar både tvärvetenskapligt och med industri och med civilsamhälle? Jag ska säga ärligt, jag vet inte. Vi behöver samarbeta. Men om det behövs en ny organisation för att göra det samarbetet, det vet inte jag. Tack. Jo, John? Jag tror vi tränger också ett starkare samarbete. Vi har något som heter Global Research Council som är en paraplyorganisation för forskningsråden i alla land. Jag tänker att den kan styrkas och göras mer formell. Vi har problem med att dela pengar mellan land till fälles potter för de stora, verkliga utfordrande spörsmålen. Det tränger vi också mekanismer för. Vi ser hur viktigt det var för vaccinutvecklingen, hur CEPI som
har haft en central roll i portföljen på det har varit. Och jag tror vi tränger det på andra bärkraftsspörsmål, hållbarhetsspörsmål. Tack, Line. Ja, vi behöver absolut starkare globala forskningsinfrastrukturen runt hållbarhetsfrågor och hälsofrågor. Och jag tror vi har gjort så mycket satsningar när det gäller mer, vad ska man säga, materiell infrastruktur. Jag tänker hela satsningen på CERN till exempel och partikelaccelerator och så. Vi behöver något motsvarande när det gäller att stärka samarbeten just kring de här hållbarhetsfrågorna. Och det som Ingrid Pettersson också var inne på i början, vi behöver verkligen stärka samarbeten mellan forskare i syd och mellan syd och nord. Idag domineras hela den vetenskapliga litteraturen av forskare från Europa, Nordamerika etc. Det blir en typ av kunskapscentralisering i väldigt få delar av världen. Där behöver vi verkligen få med liksom, forskare i syd, och vi behöver stärka kapaciteten också och syntetisera den forskning som faktiskt finns där och på många olika språk och så, få in det i det globala forskningssamarbetet. Tack. Jasmin? Jag ser definitivt att det kommer behöva nya plattformar och nya forum för det här globala samarbetet. Och från LSUs håll och från mitt håll ser jag gärna att civilsamhället får en större roll och kunna vara med och påverka. För där är civilsamhället en så pass stor grupp att vi kommer behöva bära en stor del av lasset. Och om vi lyckas göra den förändringen så tror jag nog att det kommer bli liksom större förändringar för att uppnå agendan. Och så Karin Bäckstrand. Tack Karin Bäckstrand. Jag skulle säga att vi ska stärka det vi har, inte skapa helt nytt. Vi har en infrastruktur redan, men vad det måste stärkas är att, så att säga, forskning kring hela agendan. Hur ska man nå den här transformationen? Samspelet och konflikten mellan målen. Och sen vill jag faktiskt slå en sak som universitetslärare. Vi behöver diskutera utbildningen också. Hur kan för det i... Jag ska här i eftermiddag träffa mina 20 miljöstudenter, och det är de som kommer vara de framtida ledarna. Så utbildning för hållbarhet, att få fram nya generationer av unga ledare som tänker i de här termerna, är viktigt, inte bara forskning. Och sen avslutar med dig, Jens. Tack så mycket. Nej, men kort, jag är på Karins linje. Jag är nog lite skeptisk till det. Vi har de globala institutioner vi har, och då handlar det om att se till att de blir bättre. Sen kan jag vara lite rädd för att det kommer uppifrån. Vi ser ju redan idag tendenser där att det ibland blir det lite för många människor på Södermalm som tycker saker, och sen så glömmer vi att vi har ett Sverige som inte ser ut som Södermalm, utan vi måste få med oss hela Sverige på många bitar och då trycka på någon slags överstatligt forskningsgrej. Det tror jag är farligt. Vi måste få med oss alla på detta. Tack Jens, och det var ju en väldigt bra teaser inför imorgon när vi kommer att prata om exakt det, hur man förankrar hållbarhetsarbetet brett i samhället. Men för att sammanfatta lite grann vad vi har hört av era väldigt intressanta bidrag är ju också det här att form follows function. Vi måste veta varför ska vi ha samarbetet, exakt vilket samarbete behövs, och sen kan vi tänka kring former, organisationer, institutioner kring det. Och det var ganska hoppingivande, förutom att jag råkar bo på Södermalm, som alla journalister gör. Tack säger vi till panelen, och vi går vidare raskt. Vi går vidare. Tack så mycket. Tack. Du pratade med Åsa Regner tidigare. Hon är chef för UN Women, FNs organ för kvinnors rättigheter och jämställdhet. Vad hade hon att säga? Ja, det ska vi få se alldeles strax. Varför är jämställdhet en så viktig fråga, och hur hänger mål 5 ihop med de övriga målen? Jämställdhet är ju en fråga om rättigheter för kvinnor och flickor i sig, och är därför en väldigt stor fråga i sig. Men det är också så att om man ska uppnå de andra målen om hållbarhet, eftersom kvinnor och flickor utgör hälften av befolkningen i världen, så måste man ju komma åt de här orättvisorna för att man ska också kunna öka utvecklingsnivån och takten i de andra hållbarhetsmålen. Det säger sig självt. Om man tittar globalt och just med bärighet på pandemin, hur har kvinnors situation, livssituation, utvecklats under den här tiden? Ja, vi kan se att
Å ena sidan har ju kvinnor och flickor faktiskt räddat livet på oss andra under det här året genom sitt arbete i sjukvård, äldreomsorg, på apotek, i livsmedelsaffärer och så vidare. Och det är ganska lika över hela världen. Men samtidigt har de inte belönats för det. Det kan vi se, ser vi faktiskt knappast några tecken på. Och andra kvinnor har samtidigt förlorat sina jobb i högre utsträckning än män. Och våldet mot kvinnor har också ökat, till exempel. Vi ser trots det här att när regeringar svarar på pandemin med svarspaket, ekonomiska stödpaket och så vidare. Vi har gått igenom över 200 sådana stödpaket det här året. Och då kan vi se att trots att kvinnor har drabbats hårdare och bidragit oerhört mycket, så har regeringar varken inkluderat kvinnor i beslutsfattande eller konsulterat kvinnoorganisationer till exempel. Och man kan också se att bara ungefär en fjärdedel av åtgärderna i de här paketen faktiskt riktar sig till kvinnor och flickor, trots att de har drabbats hårdare än män procentuellt sett. Vad kan man göra för att det här inte ska förvärras eller permanentas efter pandemin? Ja, man måste skynda sig på till att börja med. Men när vi analyserar varför utvecklingstakten har gått så långsamt när det gäller jämställdhet i hela världen, inte bara i fattiga länder de senaste 25 åren, då kan vi se att regeringar har å ena sidan tagit beslut om ny lagstiftning och reformer, och man pratar också mycket mer om jämställdhet nu än man gjorde för 25 år sedan eller bara 10 år sedan. Samtidigt så har regeringar inte finansierat de här reformerna, och de har heller inte skapat system för att genomföra dem. Så det vi ser som den stora frågan framöver, det är faktiskt just genomförande. Planer för det, prioritering för det, och att flickor och kvinnor blir tillräckligt viktiga för att inte bara stanna som en bra sak på ett papper, utan att man faktiskt vill förändra verkligheten också. Om man tittar i Sverige, om man tittar i Europa, om man tittar snart sagt hela världen, så kvinnor som har självständighet, ekonomisk trygghet ger en bra förutsättning för barn att kunna växa upp starka och trygga. Vad gör ni långsiktigt? Vilka strategier har ni för att säkra upp det för kvinnor? För det första kan man se att de länder som hade en relativt hög grad av jämställdhet före pandemin har också klarat sig bättre genom pandemin. Och vi ser ju, som du säger, att barn och kvinnor ofta hänger ihop på det sättet att när kvinnor har bra liv så har barn också det. Tyvärr ser vi att hungern griper omkring sig i många fattiga länder, och då är det ofta så att barnen drabbas när kvinnor förlorar sina jobb, och det gör också att hela samhällen, byar faller samman faktiskt när kvinnors inkomster försvinner. Det blir på något sätt för tungt för det här, det som håller ihop samhällen. Så därför från UN Womens sida så har vi dels tagit fram väldigt mycket kunskap om hur covid har påverkat kvinnor och flickor i hela världen, till exempel i konfliktzoner där det är kanske allra värst. Men det jag tror är det viktigaste av allt är just nu 2021, när vi vet mycket, vi har mycket engagemang, vi har starka kvinnoorganisationer i världen, det är att regeringar tar sitt ansvar och genomför jämställdhet. Kvinnor och flickor måste vara lika viktiga som andra politiska projekt. Man måste investera, finansiera, hålla i och ha institutioner som har till uppgift att genomföra jämställdhet. Det är vårt fokus nu. Du sa institutioner, och jag undrar då, vilka är nyckelaktörerna som ni identifierar för att kunna stärka upp kvinnors situation både här i Sverige och i världen? Jag har nämnt regeringar nu här ett tag, flera gånger, och det gör jag därför att regeringar och medlemsstater har det yttersta ansvaret för sina medborgare och för att genomföra rättigheter och internationella konventioner om rättigheter i förhållande till medborgarna. Därför så är de väldigt viktiga aktörer. Men det är också så att kvinnoorganisationer är väldigt duktiga på att driva fram förslag och att förstå politisk timing och logik, och därför är kvinnoorganisationerna otroligt viktiga att stödja. Det är också så att
den privata sektorn och organisationer kopplade till den privata sektorn har ett stort ansvar ofta och faktiskt också tar det allt mer. Sen måste vi naturligtvis också samarbeta med akademin och all kunskap och forskning och så vidare. Så alla de här har väldigt mycket ansvar, men ansvaret ser olika ut. Men vi måste jobba tillsammans, så det är en uppgift för UN Women att få dem att träffas och besluta sig om handling när det gäller jämställdhet. En sista fråga. Vad har du för medskick till oss här på konferensen? Vad ska vi tänka på här i Sverige? Att alltid ha med jämställdhetsperspektivet i alla hållbarhetsmålen. Också det som handlar speciellt om klimatförändringar. Det ser vi faktiskt allt mer från UN Womens sida, att klimatförändringar drabbar kvinnor otroligt hårt, inte minst på landsbygden och till exempel i Västafrika. Men att man i alla hållbarhetsmål på riktigt jobbar med jämställdhet. Inte bara gör en liten analys och ha lite siffror som man kan prata om, utan faktiskt dra slutsatser om okej, vad har jag nu för ansvar för det här? Det är det som behövs nu. Tack Åsa. Tack själv. Som vi hörde, pandemin har vridit klockan tillbaks på vissa områden och bland annat sånt som drabbar kvinnor och barn. Det var ett intressant samtal vi hade där. Men vi ska prata om en annan person som är djupt involverad i internationella perspektivet kring Agenda 2030. Och det är ingen mindre än ministern för internationellt utvecklingssamarbete, Per Olsson Frid. Varsågod, ordet är ditt. Ja, men tusen tack och kul att få vara här och få besöka Formas och den här konferensen och prata lite om hållbarhetsmålen och vägen framåt och vilka samarbeten som kan krävas och hur det där ser ut och fungerar. Jag tänkte också börja i pandemin och i den otroliga liksom det bakslag som vi har sett vad gäller pandemins konsekvenser för hållbarhetsmålen och för utvecklingen i världen. Vi refererade ju ganska tidigt i pandemin till den här pandemin som en hälsokris, men det visade sig ju väldigt snabbt att det här var en kris som var betydligt större och djupare än så. Och i många utvecklingsländer så kom också konsekvenserna av pandemin långt före själva viruset och drabbade miljontals människor med arbetslöshet, helt kollapsade värdekedjor, stängda skolor och ytterligare begränsningar i det politiska livet, i det demokratiska utrymmet. Hundratals miljoner barn och ungdomar har hamnat efter på grund av i sin utbildning och i skolan på grund av pandemin, på grund av skolstängningar. Och det kommer ha långsiktiga effekter, inte bara för deras kunskapsutveckling och lärande, utan också för deras mående och välbefinnande. FNs generalsekreterare talar i termer som generationskatastrof och det kan man bara instämma i. Den globala extrema fattigdomen har också ökat stort under det här året. För första gången på 20 år så ser vi att den extrema fattigdomen ökar och mönstret är också annorlunda. 8 av 10 nya fattiga, de finns i medelinkomstländer där också utgångsförbud och strikta karantänsregler drabbar särskilt arbetskraft i de informella sektorerna. Och här finns det då en brist på finansiella resurser, det finns en ökad skuldbörda som gör att det blir svårare att återhämta sig och komma tillbaka. Samtidigt så vet vi att hälsokonsekvenserna också trängt ut viktiga andra hälsofrågor i världen, tuberkulos, ett sånt, mödravården. Vi ser en ökad barngiftermål som en konsekvens av det som sker av pandemin i världen. Det är klart att målen och vägen till de globala målen har försvårats avsevärt. Hungern ökar, det gjorde den innan pandemin, men har accelererat som en konsekvens av det vi sett under det senaste året. Jag tror att världen nu befinner sig i ett otroligt allvarligt och viktigt skede. Vi har en pandemi, den måste vi mota, vi måste bekämpa den och vi måste göra det överallt. Det betyder att vi måste få ut vacciner, men inte bara det. Vi måste genomföra vaccinationer och stärka hälsosystem globalt
för att möta den här pandemin som vi är mitt uppe i nu. Vi gör det för att länder ska kunna vara en del av en ekonomisk återhämtning globalt. Vi måste göra det för att barn ska komma tillbaka till skolan, för att samhällen ska öppna upp och möjliggöra igen för demokratiskt deltagande och deltagande i det som gör oss till människor, att vi kan mötas och ta del av varandras berättelser och skapa en värld tillsammans. Vi har en behov av en ekonomisk återhämtning som måste bygga en ny ekonomi än den som tog oss hit där vi är nu. En ekonomi som är mycket mer inkluderande, mycket mer bidrar till jämlikhet i världen, som bidrar till jämställdhet i världen och som bidrar till en mer hållbar värld. Den här ekonomiska återhämtningen måste nu bli så att det är den som är och blir den gröna omställningen som vi har behov av. Så att vi inte bygger tillbaka oss in i en repris där pandemier och klimatförändringar kommer hårdare, oftare, tuffare och drabbar återigen oss alla, men de som redan är mest utsatta allra värst. Och den här gröna omställningen måste göra att vi fasar ut fossil energi, bygger in oss i förnybara energikällor, hållbara värdekedjor, livsmedelskedjor, naturbaserade lösningar, att vi återigen stärker upp våra ekosystem så att djur och natur och människor kan komma i balans. Och där i den balansen hitta ett nytt sätt att skapa vårt samhälle på som gör att vi minskar riskerna och minskar sårbarheten, utsattheten, konflikterna som idag präglar jorden så som den gör. För att vi ska klara av det här så kan vi vara säkra på en sak. Vi kan inte fortsätta som vi gjorde. För det var så som vi gjorde som gjorde att vi hamnade där vi är nu. Vi behöver se nya lösningar på de utmaningar vi har. Jag tror att vi behöver jobba mot integrerade lösningar. Lösningar som inte bara möter ett eller två av våra problem, utan som skapar en förändring där vi både gör världen mer jämställd och mer hållbar och löser frågor på marken om hur människor ska få mat i magen och hur man ska få tillbaka jobben. Vi behöver ha den typen av lösningar som gör att människor känner att nu händer det någonting, här är en förändring och den vill jag vara en del av. Jag vill vara en partner i det här förändringsarbetet som nu sker. Och jag tror här att hållbarhetsagendan, Agenda 2030, är otroligt viktig. För det är den vägkarta vi har ut ur den här krisen, ut ur de här kriserna och in i den här bättre morgondagen. Men vi kan inte bara fortsätta och försöka göra gott. Vi måste också sluta upp såklart med att göra fel och göra ont och fasa ut det som gjorde att vi hamnade här när vi bygger någonting nytt. Och pandemin som vi är i, den har blottlagt de här sambanden. Den har visat att saker hänger samman. Att det är vår brist på ekosystemkänslighet och biologisk mångfald som har ökat och gjort den här risken för pandemin. Att det är den integrerade globala ekonomin och fria utbytet som har gjort den här pandemin skulle kunna spridas utan att vi har kunnat få stopp på den. Men den har också visat att det är det globala samarbetet inom forskningen, inom det globala hälsoområdet som har möjliggjort för oss att vi nu rullar ut vacciner i så många länder som vi faktiskt gör. Så pandemin har blottlagt sambanden både i vad som är fel och gick fel och vad vi gör rätt och vad vi behöver göra mer av. Men vi måste också då titta på agendan på ett nytt sätt. Det här är mål ej skilda från varandra. Vi kan inte välja bara ett eller några få och jobba där, utan vi måste jobba på allihopa. Vi måste också våga då fundera på hur vi ställer upp det arbetet, finansiera det arbetet. Jag tror att vi idag finansierar alldeles för mycket silos och alldeles för få lösningar på tvären. Även om vi vet att framtidens lösningar måste vara just på tvären. När vi bryter ner agendan i delmålen och fokuserar på dem, då blir det också lätt att vi smalnar in och tänker på en del i taget. Det är ju bra, det hjälper oss framåt, det gör att vi vet vad vi ska göra imorgon. Men vi måste klara av att lyfta blicken i det skedet vi är i nu och hitta de större förändringstendenserna. Vi måste hitta de här transformativa förändringarna, skapa de miljöer där utveckling kan ske. Jag vill lyfta bristen på tillit nu, bristen på förtroende. Världen är i desperat behov av ökad tillit och ökat förtroende mellan människor och institutioner, mellan länder, mellan olika politiska läger, mellan livsåskådningar.
Vi måste överbygga det här förtroendet. Vi måste bygga tillit igen. För att tillit är grunden för att vi ska kunna ta hand om den värld vi har, skapa de förändringar vi behöver och göra det tillsammans i de partnerskap som krävs. Vi behöver hitta tröskelvärden, så kallade tipping points. Vi talar ofta om dem när vi pratar om klimatförändringar, som att vi är på väg att nå tipping points där världen kommer att värma upp sig själv oavsett vad vi gör, och att vi måste undvika de här tröskelvärdena. Men låt oss hitta de positiva tröskelvärdena. Låt oss hitta de nivåer, de positioner som gör att jorden, världen, vi människor bidrar till positiv förändring, ökad öppenhet, ökad demokrati, minskad global uppvärmning, stärkt skydd för biologisk mångfald, ökad sociala trygghetssystem. Vad är det som krävs för att vi per automatik ska ta positiva steg framåt? Låt oss hitta i partnerskap de positiva tröskelvärdena och jobba för att möjliggöra dem. Biståndets roll här, och jag talar som Sveriges biståndsminister, är otroligt viktig. Inte för att vi kan göra hela jobbet i biståndet. Vi kan inte det, vi ska inte det. Men vi kan gå den här första milen. Vi kan lägga investeringen där ingen annan idag vågar ta risken. Och vi kan gå den där sista milen och se till att de som är längst ifrån också får vara med. Och vi kan bidra till att knuffa normer och den globala konversationen och samtalet om utvecklingen i den riktningen som vi behöver gå. Hjälp av till exempel SIDAs garantiinstrument eller det som har växt fram under pandemin, vi kallar dem för challenge funds, så har vi möjlighet att skala upp småskaliga lösningar som löser flera problem på en och samma gång. Till exempel att skala upp microgrids för att ge människor tillgång till småskalig solenergi som ju möjliggör för dem att starta upp företag, driva verksamheter som skapar skydd och trygghet till kvinnor när de går hem på kvällen, som möjliggör för barn att läsa läxor, som möjliggör för människor att ladda mobilen i hemmet och sen ta del av samhällsutvecklingen. Eller genom challenge funds där vi har kunnat få till småskaliga telekomnätverk och byggas upp som kan ägas och skötas och användas av lokalbefolkningen själva. Det stärker deras kraft och möjlighet att koppla upp sig mot världen och vara en del av återhämtningen. Allt det här görs i partnerskap. Och om biståndet ska gå första milen och kanske sista milen, så måste alla andra finansieringsflöden också vara i linje med hållbarhetsmålen. Och det spelar ingen roll om det är privatsektor, om det är stora investeringsbanker eller om det handlar om det globala skuldhanteringssystemet. Allting måste bidra till ökad demokrati, stabilare samhällen, ökad social trygghet och grön omställning. Minskad fattigdom, bättre hälsa, bättre utbildning. Sverige och SIDA tog ett initiativ som kallas för Swedish Investors for Sustainable Development. Och det är ett nätverk av de största investerarna i Sverige där man jobbar för att rikta sina investeringar och ställa om dem i linje med hållbarhetsmålen. FN och FNs generalsekreterare har gjort en replika på det här globalt. Global Leaders for Sustainable Development. Där de största investeringsbankerna och försäkringsbolagen i världen jobbar för omställning mot hållbarhetsmålen. Det är otroligt och vi har inte sett än de riktigt stora effekterna av detta. Men när världens stora kapitalflöden riktas om till hållbarhet, då finns möjligheten till de här transformativa förändringarna, de här tröskelvärdena av positivitet och partnerskapet där privat sektor, regeringar, civila samhället och människor som brinner och har engagemanget att göra världen bättre kan gå samman för att förändra. Co-creation, ett annat begrepp som har dykt upp för mig under pandemin. Att vi inte skapar massa nya former och forum, utan att vi går ihop och skapar tillsammans lösningar där vi alla bidrar med våra mervärden. Men vi kan använda Agenda 2030 som den gemensamma målbilden. Och vi kan komma framåt för att vi kan hålla i agendan, även när det är tufft, även när det tycks gå bakåt. Och här behöver vi forskningen, vi behöver innovationen. Ska vi ha de här sammanflätande utmaningarna som kräver de här systemlösningarna, så behöver vi nya innovationer som kan utgå från lokala behov. Och vi har sett under pandemin en enorm lokal innovationskraft där man anammar ny teknik och löser utmaningar ihop. Och detta måste vi fortsätta med. Och här är Formas som forskningsfinansiär otroligt viktigt att strategiskt styra utvecklingen inom forskningen mot hållbar utveckling. Dagens globala utmaningar är en kräver en tydlig politisk vilja, kräver en handlingskraft
för att säkerställa att vi gör rätt saker, att politiken drar åt samma håll, att vi jobbar samstämmigt. Men framtiden ligger inte i en multilateralism eller ett globalt samarbete mellan stater och regeringar, utan framtiden ligger i ett globalt samarbete mellan alla aktörer från samtliga sektorer, och att vi är uppkopplade mot varandra, att vi klarar av att prata med varandra och att jobba tillsammans i de här partnerskapen, hitta de här synergierna, också målkonflikterna, och att vi kan hantera dem på ett strukturerat sätt. Då tror jag också att som politiker att vi kommer kunna fatta bättre beslut, för vi kommer se mer och veta mer som en konsekvens av lyckade partnerskap. På regeringskansliet har vi tillsammans med Stockholm Environmental Institute under våren nu varit en del av ett pilotarbete för att kartlägga synergier och målkonflikter i de globala målen på nationell nivå. Och fler länder ser potentialen i att accelerera genomförandet genom ökad samstämmighet. Och det är ett viktigt samtal och en viktig samverkan där vi med olika aktörer kan arbeta för att genomföra Agenda 2030. Att hitta de här tröskelvärdena, att hitta den här miljön där utveckling sker och nästan ter sig komma av sig själv. Per. Men den kommer aldrig komma av sig själv. Jag är alldeles strax klar. Ja, ja. För att det krävs att vi jobbar ihop, att vi har beslutsamheten och att vi går samman. Svenska myndigheter spelar en viktig roll. Sida jobbar nu med ett myndighetsnav för att dra nytta av alla kunskaper vi har i det svenska myndighetsnätverket för Agenda 2030, för utvecklingsfrågorna. Men vi måste samla oss, och vi måste samla oss fler. Världen har idag en rekordstor ung generation. Och här ligger inte bara framtiden, utan här ligger nuet. En generation som ser att man kan inte skilja mellan att stå upp för klimatet och stå upp för mänskliga rättigheter. Vi måste sätta både människor och planeten främst. Och när vi kommer till den insikten, och när vi är fler som kommer till den insikten, då formar vi det här partnerskapet som gör att vi också kan nå de globala målen och ännu längre. Tack! Tack! Tack så mycket. Tack så mycket, Per Olsson-Frid. Som en sista konkret slutkläm, du pratade om innovation och det här möjlighetsfönstret. Finns det något vi har lärt oss från krisen? Har vi vågat pröva något nytt konkret? Jag tror att vi har lärt oss otroligt mycket i den här krisen, men vi har kanske inte ännu så att säga fastställt vilka lärdomar det är och hur vi kan använda dem fortsättningsvis. Men vi har ju sett otroligt mycket mod. Vi har sett beslutsamhet, och jag är till exempel väldigt imponerad också hur våra stora multilaterala organisationer, FNs fonder och program till exempel, i mycket större utsträckning nu än tidigare jobbar tillsammans med gemensamma mål, gemensamma målformuleringar, gemensamma insatser. Och det tror jag är en otroligt viktig lärdom, att det faktiskt spelar roll. Och att andra aktörer som Världsbanken och regionala utvecklingsbanker också gör det. Och att vi kommer samman. För då blir våra insatser betydligt, betydligt större. Det vi har kvar, det tror jag är att koppla ihop de mindre aktörerna, de lokala aktörerna, med de här stora jättarna. Så att vi verkligen får en utveckling som utgår från de lokala behoven och de lösningar som människor faktiskt ser. Super. Ganska ofta tror jag att människor känner själv vad som skulle kunna lösa deras behov. Och vi kan fortsatt bli bättre på att lyssna in det och utgå därifrån när vi på de stora nivåerna sen programmerar olika insatser. Supertack för att du har varit med oss och bidragit med ert strategiska arbete och din outlook på problematiken. Tack så hemskt mycket. Stort tack. Tack. Ja, vi håller på att börja avrunda, och då ska vi naturligtvis ha tillbaks Ingrid Petersson som ska få summera den här dagen och dina intryck. Tack så mycket, och jag tycker det var en härlig förmiddag med där världen har kommit till formas mer än vad den brukar. Och vad jag har hört, det är att globalt samarbete behövs och att vi måste bygga tillit. Men också att vi måste börja hemma. För att en del av globaliseringens kanske förlorare tar och odlar en nationalism. Att vi behöver sektorsövergripande lösningar eller system. Åsa, du talade om forms, follow, function. Att vi måste jobba på alla nivåer. Globalt, regionalt, nationellt, lokalt. Det här klimatråden, att man har en multilayer-lösning. Ministern talade här om att vi måste ha integrerade lösningar. Vi måste jobba med jämlikheten och jämställdheten samtidigt som vi jobbar med klimat och biologisk mångfald.
att näringslivet är viktigt. Och det finns möjligheter till grön tillväxt i bilindustrin eller bland gruvorna och på andra ställen. Att pandemin har blivit en ögonöppnare på de problem som har funnits och finns. Men att det också är en möjlighetens fönster där vi ska satsa på den gröna återhämtningen. Det är vad jag har hört. Ja, det var en bra dag tycker jag. Det var så späckat så vi gick över tid lite grann. Vi ska väl kanske reflektera på morgondagen också. För imorgon har vi det tredje och sista dagen då vi kommer prata om hur får vi upp agendan på agendan. Det tycker jag blir jättespännande. Mm, för det är ju centralt att frågan hålls levande hela tiden. Och vi kanske ska ta och titta lite grann på den panel som vi har med oss, Åsa. Ja, vi kommer få lyssna till Svante Axelsson till att börja med, som leder Fossilfritt Sverige-initiativet. Sen har vi en superintressant panel igen. Johan Martinsson, forskare vid Göteborgs universitet, statsvetenskap. Han leder SOM-institutet där man mäter åsikter och attityder i samhället. Vi kommer också ha Erika Trey som är reporter på Svenska Dagbladet. Håkan Wirtén, generaldirektör vid SMHI, och Peter Danielsson som är kommunstyrelsens ordförande i Helsingborg. Och ni kan fortsätta att hänga. Vi vet att det är många som hade jätteintressanta inspel. Redaktionen har varit helt nerlusad med smarta inlägg. Så fortsätt att umgås. Det finns en plattform som heter Wonder som ni får ta och presentera här. Jajamän. Det kommer alldeles strax att komma upp länkar till vårt mingel och då är det bara att klicka in sig där och sen så finns det, man registrerar sig med sitt namn och man får gärna ta en bild också och sen så kan man liksom röra sig på en yta och när man kommer tillräckligt nära någon annan så slås kamerorna på och då kan man börja prata. Och det, eftersom det har varit så mycket diskussion idag så hoppas jag att flera av er tar tillfället och pratar med varandra live också för att det tror jag att ni vill. Det verkade så i diskussionen. Det var jättekul igår när vi var några stycken som var inne där. Så imorgon nere, hur får vi upp agendan på agendan? Vi är tillbaka imorgon och sänder och pratar med er och pratar med er i den intressanta panelen. Hej så länge!